Känner du den där pausen i huvudet när du vill prata? Jag känner den väl. Den kommer bara för att du har för mycket grammatik i huvudet. Nu visar jag dig hur du kan prata svenska fritt och flytande. Vi gör det lätt idag. Steg för steg. Nu lär du hur huvudet blir tyst och munnen pratar automatiskt utan stress och press. Sätt gärna på undertexter så förstår du varje ord bättre. Och innan vi går vidare, känner du ibland att ditt huvud låter för mycket när du pratar svenska? Skriv det till mig i kommentarerna. Jag vill se hur många som känner igen det. Du stannar inte för att du är dålig. Du stannar för att ditt huvud är för högljutt. I huvudet snurrar för många regler samtidigt. Grammatik, artiklar, ordföljd, rätt eller fel. Ditt huvud försöker kontrollera varje liten rörelse. Och när du tänker så mycket kan munnen inte prata fritt. Den blir långsam. Den blir osäker. Den väntar på ett kör som aldrig kommer. Det är inget fel. Det är ett skydd. Ditt huvud vill bara att du inte gör fel. Det vill att du låter säker. Därför stoppar det dig. Det håller fast dig innan du pratar. Men just detta skydd gör dig långsam. Många elever tror att de är långsamma för att de pratar dåligt. Men det stämmer inte. Pausen i huvudet uppstår nästan alltid av rädsla för fel. Du vill ha rätt form. Du vill ha den perfekta artikeln. Du vill ha den perfekta meningen. Och därför bromsar hjärnan dig. Den säger, vänta lite, jag måste tänka. Men språk fungerar inte så. Språk behöver rörelse. Språk behöver mod. Språk behöver flöde. Och just det stoppar ditt huvud i fel ögonblick. Du är inte ensam med detta. Nästan alla som lär sig ett nytt språk har just den här pausen. De stoppar mitt i meningen. De tappar ordet. De tappar rytmen. Inte för att de inte kan prata, utan för att de tänker för mycket. Ditt huvud vill göra allt rätt. Men det hindrar dig från att låta naturlig. Och det är viktigt att förstå. Pausen betyder inte att du är dålig. Den betyder bara att ditt huvud är överarbetat. Ditt huvud är högljutt. Och din mun är tyst. När du lär dig att lugna huvudet kommer du automatiskt prata mer flytande. Du blir snabbare. Du blir säkrare. Och pausen blir mindre och försvinner till sist helt. Du är mycket närmare flytande tal än du tror. Din mun är inte problemet. Din mun är snabb nog. Den kan prata flytande. Den kan säga klara meningar. Den kan till och med prata snabbare än du tror. Det verkliga problemet är inte munnen. Det verkliga problemet är huvudet. Ditt huvud är för högljutt. Det tänker för mycket. Det letar efter regler. Det letar efter den perfekta formen. Det vill inte göra fel. Och just det gör dig långsam.
När huvudet är högljutt blir munnen försiktig. Den väntar, den stoppar. Den tappar rytmen. Men när ditt huvud blir lugnt händer något annat. Din mun talar av sig själv. Utan paus. Utan stress. Utan översättning. Precis som på ditt modersmål. Där tänker du inte på grammatik. Du tänker inte på ordföljd. Du bara pratar. Snabbt, naturligt, fritt. Och precis det kan du också uppnå på svenska. Din mun kan redan det. Du behöver bara ge munnen mer plats och huvudet mindre kontroll. När huvudet blir tyst flödar meningen automatiskt. Munnen hittar ord som du inte söker medvetet. Du pratar klarare. Du pratar säkrare. Du pratar naturligare. Munnen är redo. Du måste bara låta den prata. När du pratar behöver du inte kunna varje regel. Regler gör ofta huvudet tungt. De bromsar dig. De drar dig tillbaka. Du tänker på artiklar, på rätt ordföljd, på grammatik. Och i det ögonblicket tappar din röst flödet. Tänkande gör dig långsam. Känsla gör dig flytande. Din mun kan prata mycket snabbare än ditt huvud kan tänka. Språk är ljud. Språk är rytm. Språk är rörelse. Inte matematik. Om du tänker för mycket tappar meningen sin energi. Den blir hård, långsam och osäker. Om du känner blir meningen mjuk och naturlig. Du behöver rytm. Du behöver enkla ord. Du behöver klara, korta meningar. Just det låter munnen prata fritt. Föreställ dig att du hör en svensk mening. Ditt huvud söker genast efter regler. Det frågar, är artikeln rätt? Är meningen korrekt? Står verbet på rätt plats? Detta tänkande drar dig ur stunden. Men om du istället lyssnar på ljudet händer något annat. Du känner hur meningen flyter. Du hör var den tar paus. Du känner tonen. Och munnen följer den tonen automatiskt. Precis som på ditt modersmål. Där tänker du aldrig på grammatik. Du hör rytmen. Du känner betydelsen. Och du pratar. Precis så ska svenska bli för dig. När du pratar, fokusera på flödet. Inte på reglerna. Säg meningen. Känn den. Hör din röst. Låt den vara fri. Upprepa enkla meningar. Känn ljudet. Känn rytmen. Med varje upprepning tänker du mindre och känner mer. Och just då blir din svenska flytande. Tänkande är långsamt. Känsla är snabb. Och just därför kommer du med känsla tala bättre automatiskt. Låt oss göra övningen med en ny mening. Säg med mig, jag lär mig varje dag. Det är en kort och enkel mening och just därför är den perfekt. Först säger du den långsamt. Känn varje ord. Känn hur läppar och tunga rör sig. Du behöver inte tänka.
Du behöver bara tala lugnt. Sedan säger du meningen normalt. Helt avslappnat. Föreställ dig att du säger den till en vän. Låt rösten vara mjuk. Din mun kan redan rörelsen. Och nu säg meningen lite snabbare. Bara ett litet steg. Inte för mycket. Ingen stress. Du gör den bara ett hack snabbare så att du känner rytmen. Lyssna på ljudet, inte på grammatiken. Hör hur meningen flyter. Din kropp förstår rytm mycket snabbare än regler. När du säger meningen i 3 hastigheter händer något viktigt. Ditt huvud blir tystare. Din mun arbetar av sig själv. Du känner hur meningen blir lättare och lättare. Gör denna övning några gånger. Långsamt, normalt, snabbare. Alltid i samma flöde. Du kommer märka. Med varje repetition blir din svenska naturligare och mer flytande. Precis så uppstår automatiskt tal. Denna övning fungerar av en mycket enkel anledning. Andra och tredje gången tänker ditt huvud mycket mindre. Din mun tar över jobbet. Din kropp minns rörelsen. Din mening blir automatisk. Det kallas automatisering. Så lär barn sig modersmålet. De upprepar en mening om och om igen. De tänker inte på grammatik. De känner bara rytmen. De hör ljudet. De känner rörelsen i munnen. Och precis så tränar du nu din svenska. När du säger en mening flera gånger blir den varje gång lättare. Ditt huvud slutar kontrollera. Din mun vet vad den ska göra. Din mening flyter. Och plötsligt märker du. Det går även utan mycket tänkande. Nu kommer den andra övningen. Denna övning är mycket stark och viktig, för den tränar din reaktion. Upprepa med mig. Jag kan det. Säg det en gång långsamt. Säg det sedan snabbare. Jag kan det. Säg det igen och nu ännu snabbare. Känn förändringen. Känn hur munnen reagerar snabbare. Ju snabbare din reaktion blir, desto mindre grammatik har du i huvudet. Det är normalt, för hjärnan kan inte både reagera snabbt och kontrollera regler. Den måste välja. Och när du säger snabba meningar väljer huvudet reaktion. Precis det gör dig flytande. Precis det behöver du i riktiga samtal. För riktiga samtal är snabba, naturliga och inte perfekta. När du tränar sådana reaktionsmeningar blir talet automatiskt. Ditt huvud blir tystare. Din mun blir säkrare. Och du får känslan. Jag kan det på riktigt. Det du gör nu är flytande svenska. Inte senare. Inte någon gång. Number. Du säger enkla meningar. Du upprepar dem. Du känner rytmen. Just det är flytande tal. Du behöver inga långa eller perfekta meningar. Du behöver en känsla för språket. Och den känslan har du byggt nu.
Du känner att svenska kan vara lättare. Du känner att du har kontroll. Du känner att munnen kan reagera utan mycket tänkande. Precis så föds äkta självförtroende. Du är mycket bättre än du tror. Du kan mer än du tror. Och med varje övning växer din känsla för språket. Den blir klarare, den blir naturligare, den blir starkare. Nu kommer avslutningen. Gör dessa övningar varje dag. Bara några minuter. Du behöver ingen timme. Du behöver ingen stor träning. Du behöver bara upprepning, lugn och lite mod. Dessa 2 små övningar kan förändra ditt tal helt. Du kommer prata friare. Du kommer reagera snabbare. Du kommer låta naturligare. Och du kommer märka att pauser i huvudet långsamt försvinner. Din mening kommer lättare. Din ton blir klarare och du känner dig säker när du pratar. Precis det är målet. Skriv nu i kommentarerna. Jag pratar utan paus. Det är ditt nya löfte till dig själv. Säg också: var fastnar du ofta när du pratar? På ordföljd, i början av en mening. Skriv det till mig. Då gör jag en ny video och hjälper dig exakt med ditt problem. Vi går den här vägen tillsammans. Varje dag ett litet steg. Och du kommer se hur snabbt din svenska förändras när du tränar känslan. Du klarar det. Du pratar. Du växer varje dag.